Dags att busringa igen. Idag tänker jag busringa till Jetsons. Ni förhör att George Jetson föddes för 4 månader sedan. Han föddes 31 juli 2022. Så idag är han alltså 4 månader. Alltså det är tomt då. Och det där utspelar sig 100 år i framtiden. För det gjordes jag 1962. Och nu säger inte att folk som är födda det året är 60 år idag. Det är helt sjukt. Men George Jetson är jag 40 år, jag 2062. Så det kommer han bli... Men är det vad sjukt det var att folk som är födda i år är 40 i året. Alltså, hur gammal är jag då? Eller nu håller hela 2000-talets barn på att bli gamla här. Först på min lista är Elroy Bergholtz. Jag ska fråga honom om han säljer VHS:er på Tradera. Men Elroy. Ja, hallå Elroy. Är det du som säljer VHS på Tradera? Säljer VHS på Tradera? Ja, för där står det att du säljer VHS med katten M. VHS, vad fan är det för något? Va? Vad är det för något? Vet du inte det? Nej, jag har ingen försäljning alls på Tradera kanske. Jag brukar inte sälja min skit den vägen. Nej. Men nu har du fått fel uppgifter, så det som står där det är nog helt rätt. Jaha. Mm. Okej. Okay. Hej då. Hej då. What? En person som inte känner till VHS, jag trodde aldrig att det skulle finnas. Nu ska vi se, George Andersson, jag ska fråga om jag får kinesa hos honom. Eller att jag ska... Jag tar samma igen och säger och får... Eller jag frågar honom om han känner till VHS:er. Jag orkar inte vänta på att han ska svara. Nu ska vi se, nästa är Jane Larsson. Och jag frågar samma på henne igen för att se om hon vet vad VHS är. Hallå? Ja, hej, jag kommer till dig. Jag kan inte svara just nu. Men, jag blir så galen. Och jag orkar inte prata i mitt med henne, för ni vet vad som hände senast. Ja, Herbert, är du hemma min pojke? Jag vill prata med dig sen om morden i mitt samhälle. Och om du gillar att titta på något annat än just det. Du kanske vill titta på, ja, vad ska vi säga, till exempel... Ja, vår tid är nu med syntolkning. Gillade det med pojk? Men om du inte gillar det, då kan vi ju ses nästa gång. Hej då! Alltså, herregud. Nu kommer han ju få det där. Dessutom. Alltså, nej, jag måste typ lära mig att prata i det lilla ordet. Nu ska vi säga sista hoppet, Judy. Säg att du svarar nu. Kom igen, Judy. Kom igen. Hallå? Ja, hallå. Har jag kommit till Judy Stjärne? Ja, det är nästan. Jaha, men är hon i närheten? Okej, men då får jag då ringa tillbaka en annan gång. Ja, det får du. Ja, hej då. Det är som med Marieberg att jag ringde till hennes man. Då måste jag ha slått in fel nummer. Eller så måste jag kolla om det finns något annat nummer. Men ja, jag hatar Jetsons och Jetsons verkar hata mig. Men inte sluten, för de hade ju helt andra namn i Sandstudiodubben. Så då ska vi ringa till Ella Ringen och fråga. Tänker folk säga, hallå, har din resa varit bra? Säg svara Ella. Hallå? Hej Ella, lämnat meddelande. Men tusan också, ingenting, min telefonsvarare. Då ska vi se. Hayley McEwen. Jag tar samma sak på honom. Noll. Jag blir galen, ska vi se. Olle Jonsson, ska vi ta, eller
Så gräsklippare på Blocket, det vill jag fråga. Kom igen Olle. Kom igen Olle, ser du en gräsklippare på Blocket? Hejsan, välkommen till Olle. Och som tiderna nu är så är jag mycket hemma eftersom jag har passerat 17 år för några år sedan. Men lämna gärna ett meddelande så länge. Återigen, varför typ nästan alla personer jag ringer har skitkunstiga telefonsvarare? Nu ska vi säga ställa Isaksson den sista personen. Kom igen svara. Kom igen ställa, kom igen. Kom igen, hallå, säger du gräsk, nej, jo jag måste ta den. Hallå, säger du gräsklippa på Blocket. Nej, jag orkar inte med det, seriöst. Orkar inte vänta på tröga personer som inte svarar i telefon. Men ja, jag tänker inte säga hej då än med reservation för att någon skulle kunna ringa upp mig. Min Lars ringde upp mig, jag kunde inte svara för att jag satt och redigerade. Så nu tänker jag ringa upp igen och jag tar VHS på att Tradera. Kom igen, nej. Kom igen. Hallå? Vad är det? Jane? Ja, hallå Jane. Är det du som säljer VHS på Tradera? Vad sa du? Att jag säljer? VHS är på Tradera. Nej, det är det inte. Ja, men... Du har ringt förut, va? Ja, men du svarar inte. Nej, jag hörde inte telefonen för det var inte annat rum. Ja, men det står här att du säljer VHS med Kapten N. Jaha. Ja, men det är något fel. Jaha, då... Jag säljer ingenting. Nej. Nej. Okej. Okay. Ja, hej då. Ja, hej då. Yes! Äntligen att någon svarar, men ja, ingen annan har ringt upp så nu säger jag hej då på riktigt.